välkomna mina vänner till den mycket spännande VM-finalen i kvällsäsongen. Även Svensson möter Ballesson. Vi befinner oss här i mycket heta klimatområden nu just, och mycket heta tillfällen här i studion. Ja, det är fett som ballen nu, och jag är er kommentator Jeffrey Sund som ska se hur det går till här nu. Och vad som händer här på planen, det är mycket spännande match här. Mycket spännande friidrott och mycket spännande frirunkning som vi ska hålla koll på här. Och så har vi bandansan där, von Ballesson här som ska hoppa hage. Och så har vi också Kerstin von Fitzson som ska hoppa på prick. Medan hon hoppar backhoppning. Det blir mycket spännande här. Det sägs att det har regnat i natt. Jag vet inte riktigt om mycket om det, för jag låg och ruggade kuke förra natten. Jajamän. Så banan är ganska hal eftersom det har regnat. Det finns vattenpottar där som ja, de kan du sluddra på, så kan du bryta bröstet av det, så kan du bryta kuken av det också. Så vi har två kylskor där på planen som står beredda för att hjälpa våra tävlande ifall det skulle behövas. Nu kommer bantan, så där är von Ballesson och hoppa höjd. Hopp här, jajamän, 50 meter upp i luften, jajamän. Ah! Är mycket bra. Ah! Jajamän mina vänner, där blev alltså vår första kommentar stucken av bi, så jag tar nu över. Och här har vi Ballen von Olsson som springer här på banan, det går helt till mina vänner. Spännande match här, mycket spännande friidrott. Och här springer Ballen von Olsson i mål, och han kommer i mål, och han kommer i mål, mycket stilig där, och han kommer i mål! Ja, där kommer Ballen von Olsson i mål, han kommer i mål! Ja, så kugen hänger så kugen fladdar mellan benen, det betyder att han är ny österbottnisk mästare i och springer så är ballen såren mellan benen när han springer. Ja, Ballen von Olsson kom i mål, det står 10 i 5, han är ny mästare i första grenen. Ja, så tar jag en sup. Det betyder att han är ny österbottnisk mästare i att springa så att kuken går mellan benen på honom. Ja, Ballen von Olsson har vunnit första steget. Han har vunnit första steget och nu måste jag gå runt kuk.